kompis som gick i skolan och aldrig haft något särskilt bra betyg. Billy gubbar tyckte han var coola, men i övrigt var han alldeles för blyg. Olli var väldigt flitig med att göra bomber och sparat krut för nyår i 4 år. Han råkade tända fyr på sin gamla mormor och några julklapp av henne han inte får. Olli, Olli, bagare sitter i lök bland alla skadade. Åkte fast för buromandåd. Olli får sitta kvar här tills han blir 25. Med Olli han har ju ingen chans. Fast vem på en britt så kommer ingenstans. Drömmar om exklusioner och går i terapi en gång om dagen. Olli vill döda människor i miljoner och påstår själv att han är sån, fy fan. Läkarna försöker få Olli på nya banor och ge han erektion i hans pillesnår. Men Olli vill inte ändra på sina vanor och är inte intresserad av någon par. Olli, Olli, bagare sitter i lök bland alla skadade. Åkte fast för buromandåd. Olli får sitta kvar här tills han blir 25. Nej, Olli, han har ju ingen chans. Fast vem på en britt så kommer ingenstans. Fast vem på en britt så kommer ingenstans.